Står här några dagar efter första tre poängen för säsongen mot Jönköping Södra. Dina tankar om matchen i söndags? Först och främst såklart en glädje att få vinna, att vi håller ut. Skönt för killarna att få hålla ut hela vägen. Vi har släppt in en del sena mål innan, så att den var viktig för oss på det sättet. Totalt sett i matchen annars så är jag nöjd med en del av den. Det är inte vår bästa spelmässigt sett, vår bästa match, men vi fightas hela vägen in. Vi sätter ett mer balanserat lag på plan, vilket gör att vi skapar kanske mindre målchanser. Vi har gjort innan, men vi släpper också till betydligt färre och håller den första nollan, vilket alltid är bra. Fick matchen den matchbilden du hade tänkt dig på förhand? Ja, framförallt får vi första halvlek dit vi vill. Vi valde att omorganisera oss lite, behålla våra principer och våra metoder i hur vi vill anfalla, hur vi vill försvara, men flytta lite positioner på vissa spelare. Och det tycker jag vi fick bra effekt på. Vi fick stopp på Jönköping högt upp. Vi får precis den startade matchen vi vill ha när vi är mycket på deras halva. Och vi skaffar oss tillräckligt med chans för att göra ledningsmålet, och sen har vi det med oss och bestämmer oss för att denna gången så ska det räcka hela vägen in. Och vi har ju några kontringsläge även i andra som vi inte utnyttjar tillräckligt bra. Men vinsten är där och de poängen var viktiga. Sen ska jag ändå poängtera att vi hela tiden ser till det vi gör, och vi hanterar denna träningsveckan precis på samma sätt nu som vi hade gjort om vi hade en förlust. Utan vi utvecklar det vi gör hela tiden, vi tränar för att utvecklas. Och det fortsätter vi med. Har det synts på grabbarna i träningsveckan hittills att man kommer från en trepoängare i helgen, har det varit lite lättare muntrare minne på anläggningen? Ja, men det blir ju så. Det blir lite lättare steg hit och lite gladare miner på måndagen såklart, och lite mer hög ton i omklädningsrummet direkt. Och det är de värda. Vi har kämpat hårt i de andra fighterna också, och som sagt Degerfors var tung där med det sena målet. Men det är vi förbi nu, utan det var skönt för oss. Och det innebär alltid lite extra energi såklart. Nu blickar vi framåt. Det är ÖIS hemma nu på lördag klockan 16.00. Dina tankar om den matchen som kommer? Ja, kul att få spela hemma igen. Kul att få gå in till den och ha vunnit. Vi möter ett Örgryte som är bra. Ett Örgryte som är helt nytt. Men som de som följde Österfjord säkert kan känna igen till vissa delar. Ett Örgryte som är oerhört starka på fasta. De har gjort 80% av sina mål hittills på fasta situationer, på ytterzonsfrisparkar och hörnor. Så det är en stor del av deras del, om man säger det, bakom poängen, så gör man det sig en otroligt styrka på fasta. Så det är vi medvetna om och måste hantera. Sen är det match vi ser fram emot. Vi har en bra plan in i hur vi vill möta dem.